full av män och stoj tills broder Willibald med skarp röst drev ut alla. Och Orm och Toke var inte säkra på om det trivdes sämst när det hade sällskap eller när det var ensamma. Nu blev det också av med sina män som ville hem sedan julgillet var över. Alla utom Rapp som var fredlös i sin hemtrakt och därför blev kvar. Det efter få dagar när en storm blåst upp och isen skingrats och kung Sven mörk stuckit till havs utan många ord till någon tog Styrbjörn avsked av kung Harald emedan han hade brått att komma omkring och båda folk till sin härfärd. Och Orms män fick frakt på hans skepp mot att ta tur vid årorna. Styrbjörn hade gärna velat ha Orm och Toke bland sitt eget folk. Han kom själv in till dem i deras kammare och sa att det var ett god hjälp till jultrevnaden och att det nu inte borde ligga längre och dra sig med sina skråmor. Och låt mig se er på Bornholm när tranorna börjar sträcka, sa han. Ty för så raska män har jag plats i framstammen på mitt eget skepp. Han gick utan att vänta på svar, ivrig med bråda ting. Och detta var vad samtal de hade med Styrbjörn. De låg tysta en stund, därpå sa Toke. Välkommen blir mig den dag då jag från skeppsdäck ser trana och gås och stork styra mot norr sin kosa. Men Orm svarade sorgmodigt sedan han tänkt sig för. Tig med tranor, ty jag har innan dess gått ner dit där mullvad och sork kallt på den döde nosa. När de flesta gäster var resta och det blev mindre bråska i köket lät broder Willibald koka köttspad åt de båda sårade två gånger om dagen för att stärka deras krafter. Och av nyfikenhet gjorde sig då några av kungens kvinnor ärende in i deras kammare med spadet. Detta kunde de göra utan att bli störda, ty kung Harald låg nu till sängs efter julmaten och broder Willibald och broder Mattias fick mest hållas hos honom samman med biskopen för att framsäga förböner och genom rensande medel för blod och tarmar. Den som först stack in huvudet var den unga moriska kvinnan som det sett när det först trätt in för kung Harald. Toke skrek högt när han fick se henne och bad henne komma närmare. Hon kom in i en kanna och en sked och satte sig hos Toke och började mata honom. Och med henne kom en annan som satte sig hos Orm. Det var en ung flicka, lång och välväxt och blek i hyn med gråa ögon och stor vacker mun. Hon hade mörkt hår och ett bärnstensband kring håret. Orm hade inte sett henne förr, men det syntes att hon inte hörde till tjänstefolket. Det var besvärligt för Orm att få spadet i sig. Han kunde inte sätta sig upp för sitt sårs skull och han fick en munfull i vrångstrupen och började hosta. Då högg det i såret så att han blev illa till mods och stönade. Flickan drog på munnen och Orm såg mörkt på henne. När hostan släppt sa han: Jag ligger inte här för att skrattas åt. Vem är du? Jag heter Ylva, svarade hon. Och att du var något att skratta åt visste jag inte förrän nu. Hur kan du gnälla för en sked varm soppa, du som fällt min broder Svens bäste kämpe? Det var inte för soppan, sa Orm. Till och med en kvinna borde begripa att ett sådant sår som mitt gör ont. Men om du är kung Svens syster är det kanske dålig soppa du kommer med. Jag tycker inte om smaken. Har du kommit för att hämnas den skada jag har vållat din broder? Flickan reste sig, kastade sked och kanna bort åt eldstaden så att soppan stänkte omkring och stod och stirrade vredgat på Orm. Men därpå mildrades hon och skrattade till och satte sig åter på sängkanten. Du är inte rädd för att visa att du är rädd, sa hon. Det berömmet ger jag dig. Men vem av oss båda som hade sämst ställt med förståndet kan vara ovisst. Men jag såg när du slogs med Sigtrygg och det var en god kamp. Och det ska du veta att ingen blir min ovän av att göra min bror Sven skada. Och Sigtrygg hade gått odräpt allt för länge. Det stank ur hans gap på långt håll. Och mellan honom och Sven var det tal om att han skulle få mig till hustru. Om det blivit så illa skulle han inte ha levat många nätter i det giftet. Jag håller inte till godo med vilken bäst som helst. Men nu är dig stor tack skyldig för din hjälp i denna sak. Du är störsk och oblyg och kanske värre att klösas med än de flesta, sa Orm. Men så är det väl med kungadöttrar. Och jag vill inte neka till att du syns mig för god för en sån som Sigtrygg.
Men själv har jag fått stor skada av den striden och vet nu inte hur det kan sluta för mig. Ylva klämde spetsen av sin tunga mellan tänderna och nickade och såg tankfull ut. Det finns kanske fler än du och Sigtrygg och Sven som haft skada och förlust av den striden, sa hon. Jag har hört om ditt halsband som Sigtrygg ville ha. Det sägs att du fått det av Sydlandets konung, att det är det skönaste av alla smycken. Nu vill jag att du låter mig få se det. Och du behöver inte vara rädd för att jag tar det och springer, fast det kunde blivit mitt om Sigtrygg segrat. Det är en olycka att äga ting som alla vill fingra på, sa Orm sorgset. Varför letar du inte Sigtrygg få det, sa Ylva. Då hade du varit kvitt det bekymret. En sak vet jag redan, sa Orm, fast jag inte känt det länge. För den som gifter sig med dig blir det långt mellan gångerna då han får behålla sista ordet. Jag tror inte du kommer att bli ombedd att pröva om du gissat rätt, sa Ylva. Inte sån du ser ut. Om du hade 5 halsband. Varför har du inte fått någon att tvätta ditt hår och ditt skägg? Ser ju värre ut än en smålänning. Men säg mig nu hur det blir. Vill du visa mig halsbandet eller inte? Det är illa gjort mot en sjuk man att likna honom vid en smålänning, sa Orm. Jag är av fullgod släkt, både på fäderne och mödene. Och Sven Rottnos i Göinge var min mormors fars halvbror. Och på mormödenet var han en av vidfamne sett. Och det är endast min sjukdom som jag gör fördrag med dig och inte kör bort dig. Men det är sant att jag gärna vill bli tvättad, fast jag är eländig. Och om du gör mig den tjänsten får jag se om du kan sådant bättre än ge mig soppa. Men det kan ju vara att kungadöttrar inte duger till så nyttiga ting. Det är en pigsyssla du lägger på mig, sa Ylva. Och det har ingen vågat före dig. Det är väl för att du har vidfamn i släkten. Men det är sant att jag gärna vill se hur du ser ut tvättad. Och jag ska komma tidigt imorgon. Och då ska du märka att jag duger till sånt lika bra som någon annan. Kammad vill jag också bli, sa Orm. Och när allt är gjort så att jag är nöjd, ska jag visa dig halsbandet. Det rådde nu oro bort hos Toke. Han kunde sitta upp i sängen och var vid gott humör av soppan och en kvinnas närhet. Det talades vid på hennes tungomål och detta gick stappligt för Toke. Men han var så mycket flinkare med händerna och försökte dra henne till sig. Hon värjde sig för honom, slog honom på fingrarna med skeden. Men hon vek inte undan mer än nödigt och såg inte ledsen ut. Och Toke prisade hennes skönheter så gott han kunde, förbannade sitt onda ben som höll honom fast där han satt. Slut på fjärde kassettens första sida. Stanna bandet, vänd på kassetten och starta sedan. Det kan inte bli mycket att sladdra om, sa han, så länge jag har det så ställt med mitt ben. Och du själv, Orm, har hört den lilla prästen säga att kungen befallt att allting ska göras till vår trivsel för den förtret vi vållat kungsvän. Men med mig är det så, som alla vet, att jag trivs dåligt utan kvinnor. Och hon här syns mig makalös trots min sjukdom och den bästa hjälp att få mig frisk så att jag redan känner mig bättre. Jag har sagt till henne att komma hit så ofta hon kan för att hjälpa mig på benen och jag tror inte hon är rädd för mig fast hon blivit klappad. Orm brummade missmodigt, men slutet blev att båda kvinnorna skulle komma nästa morgon och tvätta deras hår och skägg. Nu kom broder Willibald i stor brådska för att ansa deras sår. Han skrek argt över den utspilda soppan och drev ut kvinnorna, och inte ens Ylva vågade säga emot honom. Alla var rädda för den som hade makt över liv och hälsa. När Orm och Toke blivit ensamma låg de tysta och hade en del att tänka på. Så sa Toke: nu har vår lycka blivit god sedan kvinnor hittat in till oss. Hur känns det bättre i hågen? Men Orm sa: nu har vi olyckan nära om du, Toke, inte kan tygla din kättja. Och det vore väl om jag kände mig säkrare på att du det kan. Toke sa sig ha gott hopp om den saken ifall han försökte på allvar. Men det är sant, sa han, att hon knappt skulle ha stor lust att spjärna emot ifall jag vore frisk och enträgen. En gammal kung är inte mycket för en sån kvinna som hon. Hon har varit strängt hållen sedan hon kom hit.
Hon heter Mira och är från Ronda och av god släkt. Hon blev rövad av nordmän som kom om natten och bar bort henne och många andra och sålde henne till kungen i Cork. Och han gav henne som vängåva till kung Harald för hennes skönhets skull. Hon säger att den heden skulle hon satt större värde på om hon skänkts till en som varit yngre och som hon kunde tala med. Det är inte ofta jag har sett en kvinna så ypperlig som hon, så vackert växt och så len i skinnet. Men hon som sattes just dig är värd stort beröm, hon också. Fast det kan vara att hon syns med något rankvuxen och tunn i hullet. Hon ser ut att vara dig väl bevågen. Och även här märks det vilkas män vi är när vi vinner sådana kvinnors ynnest på vårt sjukläger. Men Orm sades inte ha några tankar på kvinnokärlek än när han kände sig allt tröttare och mera eländig och kanske inte hade långt kvar. Nästa morgon, så snart det blivit ljust, kom kvinnorna som de sagt och hade med sig varm lut och vatten och handkläden, och Orm och Toke fick hår och skägg tvättade med stor omsorg. Det var besvärligt med Orm som inte kunde sätta sig upp, men Ylva stöttade under honom och hanterade honom varligt och skilde sig med heder från sin syssla så att han varken fick lut i ögon eller mun och ändå blev ren och fin. Därpå satt hon sig på huvudgärden, tog hans huvud i sitt knä och började kamma honom. Hon frågade om han låg illa, men Orm sa att han fick erkänna att han låg bra. Det var svårt för henne att komma igenom hans hår som var tjockt och stritt och toade sig efter tvätten. Men hon redde upp det med tålamod så att han tyckte sig aldrig ha blivit bättre kammad. Hon talade nu förtroligt med honom som om det varit vänner länge, och Orm kände att han trivdes gott med att ha henne hos sig. En gång till får ni väl huvudena blötta innan ni kommer på benen, sa hon. Biskopen och hans män tycker om att döpa de som ligger sjuka, och det är märkligt att det inte varit åt det redan. Det gjorde så med min far den gången han låg svårt sjuk och knappt trodde att han skulle komma upp igen. Och de flesta tycker att vintertiden är bäst att bli döpt i sjuksäng, ty då öser prästerna vatten endast på huvudet, men annars måste man doppas i sjön hel och hållen, och det är inte många som tycker om detta när vattnet är iskallt. Det är svårt för prästerna också. De blir blåa i ansiktet där de står till knäna i vattnet och hackar tänder så att de knappt kan få fram sina välsignelser. Därför döper de helst de som ligger till sängs så länge vintern varar. Men mig döpte biskopen midsommardagen, som de kallar döparens dag, och då var det inte svårt. Vi satt på huk runt omkring honom i våra särkar, jag och mina systrar, medan han läste över oss. Och när han lyfte handen höll vi oss för näsan och doppade oss. Och jag blev under vatten längst av oss alla, så att mitt dop hålls för att höra till det bästa. Sen fick vi signade kläder och varsitt litet kors att ha om halsen, och ingen av oss fick något men utav det. Orm svarade att han hade god reda på alla slags märkliga bruk, eftersom han hade varit i sydlandet där ingen fick äta fläsk, och hos munkar på Irland som legat efter honom för att få honom döpt. Och för mig går det långsamt att begripa, sa han, till vad nytta sådana ting kan vara för människor eller till vad glädje för gudar. Och jag vill se den biskop eller vilken annan gudsman som helst så får mig att sätta mig i kallt vatten upp över öronen. Det må vara sommar eller vinter. Och jag känner heller ingen lust att låta dem ösa vatten över mitt huvud medan de läser över mig. Det är min tro att man noga bör akta sig för alla slags besvärjelser och signerier. Ylva sa att några av kung Haralds män klagat över ryggskott efter sitt dop och ville ta böter av biskopen för den sakens skull. Men eljest hade inte skadligt märkts. Och nu fanns det många som tvärtom ansåg dop vara nyttigt för hälsan. Fläsk hade prästerna här ingenting emot, så som ju Orm själv kunnat märka under julen. Och det lades inte mycket i vad folk åt. Endast som man bjöd om hästkött brukade de spotta och korsa sig. En stund om hade man hört dem mumla att folk helst inte borde äta kött på fredagar. Men sånt talade hennes far sagt sig inte mer vilja höra. Själv kunde hon inte säga att hon märkt någon olägenhet av den nya läran. Men somliga höll för att årsväxten blivit sämre och kornas mjölk tunnare sedan man börjat försumma de gamla gudarna. Hon drog långsamt kammen genom en tova som hon rätt ut och höll upp den mot dagsljuset och synade den noga. Jag vet inte hur detta kan komma, sa hon, men det ser inte ut att finnas en enda lus i ditt hår.
Så kan det inte vara, sa Orm. Då är kammen dålig. Kamma hårdare. Hon sa att kammen var en god luskam och hon tog nu i så hårt att det sved i svålen. Men ingen lus stod att hitta. Då är det illa med mig, sa Orm. Och värre än jag trott. Ty då hade gått sjukdom i blodet. Ylva menade att det kanske inte var så farligt, men Orm tog sig detta mycket nära. Han låg tyst under resten av kamningen och grymtade sorgmodigt åt hennes prat. Men Toke och Mira hade så mycket mer att säga varandra under tiden och syntes trivas allt bättre samman. Till sist var Orm färdigkammad både i hår och skägg och Ylva såg på sitt verk med belåtenhet. Nu ser du mindre ut som ett åkerspöke och mera som en hövding, sa hon. Få kvinnor skulle springa för dig nu och det har du mig att tacka för. Hon tog upp hans sköld och gned av den med ärmen där den var minst skårad av hugg och höll den framför honom. Orm såg sig i den och nickade. Detta är väl kammat, sa han, och mer än jag trott en kungadotter om att göra. Men det kan vara att du är bättre än de flesta. Och nu har du förtjänt att jag gör dig till lax med smycket. Han löste upp sin tröja vid halsen och drog fram halsbandet och räckte henne det. Ylva gav till ett rop när hon fick det i sina händer och vägde det och såg dess skönhet. Och Mira lämnade Toke och kom hastigt för att se och ropade högt hon också. Orm sa till Ylva, häng det om din hals. Hon gjorde som han sa. Halsbandet var långt och hängde ner över bröstmaljorna i hennes livstycke. Hon fick brått att ställa upp skölden på väggbänken och spegla sig i den. Det är långt nog att ha dubbelt kring halsen, sa hon. Och kunde inte ta ögonen från det. Hur ska det bäras? Almansor hade din kista, sa Orm, och där fick ingen se det. Och sen det blev mitt har jag burit det under tröjan tills det skavt mig i skinnet och inte visat det i onödan förrän nu i jul. Och då blev det mig strax till skada. Ingen kan säga annat än att det nu har kommit på en bättre plats. Och nu, Ylva, är det ditt. Och du kan bära det hur du tycker bäst. Hon höll i halsbandet med båda händerna och såg på honom med stora ögon. Är du från vettet, sa hon. Vad har jag gjort för att du skulle ge mig en sån gåva? Den ädlaste drottning skulle ligga med en bärsärk för ett ringare smycke än detta. Du har kammat mig väl, sa Orm och smålog. Och vi av vidfamnes ett ger goda vängåvor eller inga alls. Mira vill också prova halsbandet. Men Toke befallde henne att komma tillbaka till honom och inte bry sig om smycket. Och han hade redan sån makt över henne att hon lydde. Ylva sa, kanske får jag gömma dig innanför tröjan, jag som du. Du, mina systrar och alla kvinnor i gården kommer att vilja klösa ögonen nu med för dess skull. Men varför du ger mig det förstår jag inte. Hur mycket av vidfamnes ett du än må vara. Orm suckade och sa, vad ska jag ha det till när gräset gror över mig? Nu vet jag att jag ska dö sedan inte en lus trivs hos mig. Och det var min aning redan förut. Det kan hända att du skulle fått det även om jag inte varit dödsmärkt. Men då skulle jag önska ett vederlag av dig. Du syns mig värd ett sådant smycke. Och min tro är att du duger gott till att freda dig om någon vill klösas. Men för mig skulle det varit bättre att leva och se dig bära det. 11. Om broder Willibalds vrede och hur Orm försökte sig som friare. Det dröjde inte länge förrän det blev, som Ylva sagt, att biskopen började komma med önskemål att få de båda sårade döpta. Men han hade ingen framgång med någon dera. Orm blev hastigt otålig och sa att han ville slippa att höra talas om sånt när han ändå snart skulle dö. Och Toke sa att för hans del behövdes ingenting i den vägen, när han kände att han snart skulle bli frisk. Biskopen satte broder Mattias att vinna dem med tålamod och undervisa dem i läran. Och när denne strävat några gånger med att försöka lära dem trosbekännelsen och inte velat lyda deras tillsägelser att lämna dem i fred, lät Toke hämta in ett gott spjut, smalt i bladet och vassägat, och låg stöd på armbågen och vägde det i handen nästa gång broder Mattias kom för att undervisa dem. Det är illa att bryta freden i kungens gård, sa Toke. Men ingen kan säga något när det görs av sjuklingar till nödvärn. Och det är också illa att söla ned här i kammaren med en fet man som du som ser ut har mycket blod.
Men jag har tänkt som så, att om jag kan nagla dig fast vid väggen med detta spjut blir kanske blodflödet inte så stort. Detta är ingen lätt sak för en sängliggande man, men jag ska göra mitt bästa. Och det ska bli nu genast, så snart du öppnar munnen med det pladder vi bett dig att få slippa. Broder Mattias stod blek och höll upp handflatorna framför sig och såg ut som han försökte säga något. Därpå gick en skälvning igenom honom. Han ryggade hastigt ut ur kammaren och fick dörren igen efter sig. Efter detta blev det inte mer störd av honom. Men broder Willibald, som aldrig visade något tecken till rädsla, kom som vanligt och skötte deras sår, förebrådde dem strängt för att det skrämt broder Mattias. Du är en hel kar fast du är liten, sa Toke. Och det är märkligt att jag tycker bättre om dig än om de andra av din sort, fast du är ohövlig och argsint. Men det är kanske för att du inte försöker övertala oss till kristendom, utan låter det vara nog med att sköta våra sår. Broder Willibald svarade att han vistats längre än de andra i detta mörkrens land och därför hunnit bli fri från barnsligheter. Till en början, sa han, var jag lika ivrig som någon annan av den helige Benedikts brödraskap att döpa alla hedningar. Men nu vet jag vad som är till nytta och vad som endast är fåfänglighet. Barnen i detta land bör döpas, och även kvinnor som inte alltför mycket vältrat sig i synd, om sådana står att finna. Men de vuxna männen i detta land är helt hemfallna åt djävulen och måste för Guds rättfärdighets skull brinna i helvetets eld, hur mycket de än blir döpta. Det är ingen återlösning kan räcka till för dem. Detta är min tro. Jag känner dem nu, och därför spiller jag inte min tid på att försöka övertala er båda. Han talade sig allt ivrigare och stirrade vredgat från den ene till den andra och började fäkta med armarna och skrek. Blodulvar, mandråpar och illgärningsmän, horkarar och gardarenska svin, Belzebubs ögonstenar, satans ogräs, huggormens och basiliskers avföda, skulle ni bli rentvådda av dopet och stå vita som snö bland Guds heliga? Nej, säger jag, aldrig. Jag är gammal i gården, jag har sett för mycket, jag känner det, ja. Ingen biskop, ingen kyrkofader får mig att tro något sånt. Hur skulle det gå att släppa in nordmän i himmelriket? Ni skulle gripa efter heliga jungfru med otuktigt tal, höja härskri mot serafer och ärkeänglar och skrena efter öl inför Guds eget anlete. Nej, nej, jag vet vad jag talar om. Helvetet är den enda platsen för er, om ni blir döpta eller ej. Prisat var den allsmäktige i evigheters evighet. Amen. Han rev förbittrad bland sina dosor och binder och gick för att sätta salva på Tokesår. Varför gör du så gott du kan för att bota oss, sa Orm, när din ilska emot oss är så stor? Det gör jag därför att jag är kristen och vet att vedrela ont med gott, svarade han. Och det är mer än ni någonsin kommer att lära er. Bär jag inte ännu märke på mitt huvud där kung Harald slog mig med det heliga krucifixet, och ändå vårdar jag dagligen hans gamla fördärvade kropp med all omsorg. Men dessutom kan det vara till god nytta att stora stridsmän, sådana som ni, blir hållna vid liv i detta land. Ni kommer att skicka många av er egen sort till helvetet innan ni själva går dit, som jag redan sett er göra vid julgillet. Låt varg riva varg, så får Guds lam lindring. När han lämnat dem ensamma sa Toke att efter hans tanke hade den lille mannen blivit galen av smällen i skallen den gången kungen dänkt till honom med korset, eftersom det mesta av hans skrik var omöjligt att begripa. Och Orm höll med om detta, men båda erkände att han var nitisk i lekekonst och lade ner mycket flit på deras vård. Nu började Toke bli bättre och kunde snart halta omkring i kammaren och även utanför, och Orm låg då ensam och långleddes utom när Ylva kom. När hon satt vid hans säng började han tänka mindre på att han skulle dö, ty hon var alltid pratsam, ivrig och munter, och han tyckte om att höra på henne. Men han blev misslynt när hon sa att han såg kryar ut och snart skulle vara frisk igen. Därom, sa han, visste han själv bäst besked. Men snart kunde han sätta sig upp i sängen utan att det kändes mycket, och när Ylva nästa gång kammade honom och hittade en lus som var stor och frisk och full av blod, blev han betänksam och sa att han inte visste vad han skulle tro. Nu ska du inte sörja för halsbandets skull, sa Ylva.
Du gav mig det när du trodde att du skulle dö, och det tynger dig nu när du märker att du ska leva. Men jag ska gärna ge dig det igen, fast det är skönare än något annat som sätts här i landet. För jag vill inte att det ska heta att jag lockat ditt guld ifrån dig när du låg svag av sår. Och det har jag ändå redan fått höra mer än en gång. Det är sant att det vore en god sak att behålla ett sånt smycke i släkten, sa Orm. Men den bästa handeln för mig vore att få behålla dig och smycket. Och på annat sätt vill jag inte ha det tillbaka. Men innan jag hör mig för hos din fader om denna sak vill jag gärna veta vad du själv tycker. Första gången vi talades vid sa du att du tänkte sätta kniven i Sigtrygg i brudsängen om du givits åt honom. Och det vore gott att veta om du skulle bli bättre sinnad mot mig. Ylva skrattade stort och sa att han inte skulle vara för säker. Ty jag är ilsknare av mig än du kan veta och svår att göra till lags. Och kungadöttrar är värre än andra när de blir bortgifta, så att det till och med tar livet av kungar när det inte trivs med dem. Har du hört hur det gick med Agne, svearnas konung, i gamla dagar när han vunnit en ovillig kungadotter öster om havet? Han sov med henne första natten i ett tält under ett träd, och när han somnat gott fäste hon ett rep i hans halsring som var en god och stark ring och hängde honom i trädet fast han var en stor konung och hon endast hade en piga till hjälp med repet. Tänk dig därför noga för innan du försöker med mig. Hon böjde sig fram, strök honom över pannan, nöp honom i örat och såg honom leende i ögonen. Och Orm kände sig därvid bättre än han gjort på länge. Men därpå blev hon allvarlig och såg betänksam ut och sa att detta var fåfängt tal innan hennes fader yttrat sig i ärendet. Och hon trodde att det skulle bli svårt att få hans samtycke om inte Orm hade det bättre ställt än de flesta med ägor och boskap och guld. Han klagar ofta över sina många ogifta döttrar, sa hon. Men det går smått från att hitta män åt oss som är tillräckligt rika och ansedda i hans tycke. Det är inte så roligt som folk tror att vara kungadotter. Många raska unga män gör miner åt oss i smyg och nappar efter våra kjortelband när ingen ser det. Men få vågar tala med vår fader. Och det som vågar kommer slokörade från samtalet. Det är stor skada att han är så mån om att få oss rikt gifta. Fast det kan vara sant att en fattig man skulle duga dåligt åt mig. Men du, Orm, som kan ge bort ett sånt halsband och som har vidfamn i släkten, må väl vara bland de rikaste stormännen i Skåne. Orm svarade att han hoppades kunna tala sig till rätta med kung Harald, eftersom han stod väl hos honom både för klockan Jakobs skull och för enviget. Men hur rik jag är hemma i Skåne, sa han, vet jag inte själv, eftersom det är nu på sjunde året sedan jag kom hemifrån. Därefter vet jag ingenting om mina släktingar. Det kan hända att färre lever nu än jag såg dem sist och att min arvslott bättrats sedan dess. Men jag har mera guld hem från Sydlandet än halskedjan, och även om jag endast ägde vad jag har med mig därifrån vore jag ingen fattig man. Och mera kan vinnas som detta vunnits. Ylva nickade sorgset och sa att detta inte hördes mycket lovande, så sträng som hennes far var, och tog. Som kommit in under deras samtal tyckte detsamma och sa att kloka råd här vore av nöden. Och nu vill det sig så väl, sa han, att jag kan tala om för er hur man säkert vinner en rik och högättad mö när fadern är ovillig, men inte hon själv. Min morfar hette Tönne på Näset och var en man som drev handel med smålänningarna. Han ägde en liten gård och 12 kor och mycken klokhet. Och när en gång var på handelsfärd i Värent och fick se en flicka där som hette Gyda, en stormans dotter, beslöt han att vinna henne både för att öka sin heder och för att han tyckte om hennes vackra växt och tjocka röda flätor. Men hennes fader, Glöm hette han, var en högmodig man och sa att Tönne inte var god nog till svärson, fast flickan själv tyckte annorlunda. Nu satte sig Gyda och Tönne inte att sörja över gubbens vrånghet, utan fanns snart på råd och möttes i skogen när hon var på nötplockning med pigorna. Och därav blev hon med barn, och Tönne slogs 2 gånger med hennes bror så att de båda byrå märken till sin död. När hon fött tvillingar tyckte gubben att det inte lönade sig att streta emot längre, och de blev gifta och samsades alltid bra och fick 7 barn till.
och alla hemma i bygden berömde min morfars klokhet och lycka så att hans anseende mycket ökades, allra mest sedan han fått ett gott arv efter gubben Glum. Om inte min morfar funnit på sån klok utväg till sitt gifte skulle inte jag suttit här nu och givit er nyttiga råd. Till min mor var den ena av tvillingarna från nötbuskarna. Om det tvunget ska vara tvillingar för att göra någon nytta, sa Ylva, då är detta råd lättare att gilla än att utföra. Och dessutom är det skillnad på en bonde i Värent och danernas konung. Och därför är det inte säkert att ett sånt försök skulle vara lika bra för oss. Orm tyckte att en hel del kunde sägas både för och emot Tokes råd, fast det inte var mycket för en sjuk och maktlös man att lyssna till. Men först, sa han, ville han nu komma på benen och tala med kung Harald. Därmed dröjde det ännu en tid, men till sist blev han frisk, med såret lekt och började återkomma till krafter. Det ledde mot slutet av vintern. Kung Harald var nu rask och vid gott humör, hade mycket att bestyra med utrustandet av skepp. Det han ämnade sig till Skanör för att ta upp sillskatten och sända Styrbjörn det skepp han lovat honom. Orm gick till honom och sa sitt ärende. Kung Harald visade ingen ovänlighet i hans begäran, men frågade genast hur han hade det ställt för att våga tänka på så fint gifte. Orm sa hur han hade det ställt med släkt och härkomst och sin faders ägor och vad han själv hade med sig från utlandet. Och dessutom finns det marker i Göinge som min moder väntade i arv, sa han. Men om dem vet jag föga. Inte heller vet jag hur min släkt har det nu eller vilka som är i livet. Typ på 7 år kan mycket ha hänt där hemma. Det smycke du givit flickan är en stormans gåva, sa kung Harald. Och mig har du gjort goda tjänster som jag inte glömmer. Men ett gifte med en dotter till danernas konung är det högsta en man kan eftersträva. Och ingen har kommit till mig i sådant ära utan att äga mera än vad du nu har räknat upp. Och därtill har du en broder mellan dig och din faders gård. Om han lever har söner, vad har du då att försörja min dotter med? Jag börjar smått bli gammal, fast det kanske inte syns mycket på mig. Och jag vill gärna se mina döttrar gott gifta medan jag kan ställa det väl för dem. Så Sven kommer inte att göra mycket för dem när min tid är slut. Orm fick erkänna att han inte hade mycket att komma med när det gällde sådant frieri som detta. Men det kan gott vara att hela arvet är mitt när jag kommer hem, sa han. Min fader började bli gammal redan för 7 år sedan och min broder Odd låg ute på Irland alla somrar och hade ingen lust att sätta sig hemma. Och jag har hört att det varit onda tider för vårt folk på Irland de sista åren sedan kung Brian fått välde där. Kung Harald nickade och sa att kung Brian gjort av med många daner på Irland och många sjöfarare runt dess kuster. Och där vid stunden varit till nytta är när det bland dessa har funnits gott om män som endast varit förtret hemma i Danmark. Men på denne Brian, konung av Monster, fortsatte han, har nu kammen svält av för mycket framgång så att han ej endast kräver skatt av kung Olof av Cork som är min vän utan också av kung Sigtrygg av Dublin som är min frände. Det passar sig illa med sådan uppblåsthet hos en irisk konung och när tid blir ska jag därför sända flottor till ön för att få hans övermod stävjat. Det kunde vara en god sak att få honom fasttagen och hitförd och ställa honom tjudrad vid dörren i hallen, inte bara till förlustelse för mina män vid ölet utan också till en läxa för honom själv i kristen ödmjukhet och till en varning för andra kungar. Det har alltid varit min tanke att danernas konung är den bland kungar som bör hållas högst i ära. Det är min tro att du är den största bland alla kungar, sa Orm. Och till och med bland andalusier och blåmän finns det män som känner ditt namn och dina bragder. Där la du dina ord väl, sa kung Harald. Men eljest visar du med ringa vördnad där du kommer och ber om en av mina vackraste döttrar utan att ens veta hur du har det ställt med arv och egodelar. Detta ska jag likväl inte räkna dig till last för din ungdoms- och obetänksamhets skull. Men på det du ber mig om svarar jag nu inte ja och inte heller nej utan detta är mitt beslut. Kom igen till hösten när jag åter är här och du vet bättre besked om hur du har det. Om jag då finner din rikedom tillräcklig ska du få flickan för den vänskap som jag hyser för dig och eljest ska du alltid kunna få god tjänst bland mina män och till dess får du ge dig till tåls. Ylva blev misslynt när Orm berättade hur samtalet gått.
Hon fick tårar i ögonen och skrek att hon skulle dra gamlingen i skägget för hans snålhet och trilska och därpå genast följa Tokes råd. Men när hon hunnit sansa sig fann hon det bäst att avstå från denna plan. Jag är inte rädd för hans vrede, sa hon. Inte ens när han vrålar som en tjur och slänger ölkannan efter mig. Jag är för snabb för honom och ännu har han aldrig träffat mig. Och sån ilska går fort över. Men det är så med honom att om han på allvar blir trotsad i en sak som han en gång bestämt, då är han långsint och försummar aldrig sin hämnd. Därför är det klokast att inte reta honom i detta. Då kan han få agg till oss båda och ge bort mig till den första bästa bland sina män bara för att ställa till förtret och visa vem som bestämmer. Men det ska du veta, Orm, att jag inte vill ha någon annan än dig. Och för mig är du värd att vänta på till hösten, fast detta blir långsamt. Och om han är ogin då också, väntar jag inte längre, utan följer med dig vart hen du vill. Nu känns det bättre för mig sedan du sagt detta, sa Orm. 12. Hur Orm kom hem från sin långa resa. Kung Harald rustade 20 skepp till sin resa. Av dem skulle 12 gå till Styrbjörn och med det övriga ämnade han lägga sig vid Skanör där det krävdes manstarkt följe för att driva in sillskatten. Han valde sitt skeppsfolk med omsorg och alla ville helst komma med på det skepp som skulle segla med Styrbjörn, ju där kunde mycket byte väntas. Det kom mycket folk ner till Gällinge för att vara med på kung Haralds flotta och Orm och Toke såg sig om bland de som blev över för att hyra roddare till hemresan på sitt eget skepp. Men roddare var dyra och de fann kostnaden svår. Ty när de nu var så nära hemma kände de sig snikna vid utlägg för resan. För att slippa betala ut något gjorde det till sist upp med en man från Fyn vid namn Åke att han skulle köpa skeppet av dem och till gengäld skaffa skeppsfolk och segla dem hem båda Orm till Kullen och Toke till Lister och svara för födan under resan. Det blev lång köpslagan om detta och den höll på att sluta med slagsmål mellan Toke och Åke. Ty Toke ville dessutom ha en summa pengar när skeppet enligt hans mening var så gott som nytt och stadigt och välseglande fast litet. Men Åke ville ingenting ge när det var utländskt och illa hopkommet och av föga värde så att han ändå menade sig i fara att förlora på handeln. Slutligen tog det Hallbjörns stallare till skiljoman och handeln blev avslutad utan strid. Men med föga vinst för Orm och Toke. Ingen av dem hade lust att gå till Styrbjörn, ty de hade båda annat i tankarna, och Orms krafter kom endast långsamt tillbaka så att han trodde sig skulle bli bräcklig för livet. Det tyngde honom också att skiljas från Ylva, och kung Harald hade nu satt ett par kärringar att vakta henne för att inte skulle råkas för mycket i förtid. Men fast kärringarna var flinka av sig klagade det att kungen givit dem en syssla som varit för svår för deras gamla ben. När flottan låg färdig att segla ut let kung Harald alla skeppen välsignas av biskopen, men han ville inte ta någon med på resan för den dåliga väderlyckans skull som alla präster hade. Biskopen ville till Skåne för att se till sina präster och kyrkor där och räkna det omvända. Men kung Harald sa att detta finge vara till nästa gång skepp seglade ditåt. Själv tänkte han aldrig ha någon biskop med sig på sjön, inte ens en vanlig präst. Jag är för gammal för att leka med olyckan, sa han. Och det vet alla sjöfarare att havsrån och havstroll och alla makter i havet inte har så stor fiendskap mot någon annan som mot det rakade. De vill det dränka så fort de kommer till sjöss. Guld Harald, min brorson, seglade en gång hem från Bretagne med många nytagna slavar vid åren och fick storm och yrveder och den värsta sjö, fast det var tidigt på hösten. Och när hans skepp höll på att förgås såg han efter och fann 2 rakade män bland sina roddare. Sedan han hade kastat dem över bord hade han önskeveder under resten av resan. Så kunde han göra som var en hednisk man, men för mig skulle det passa sig illa att kasta biskopen över bord för att stilla vedet och därför får han bli kvar här. Den morgon då flottan skulle segla och Orm och Toke samtidigt med den kom kung Harald i vit kappa och silverhjälm ned längs skeppsbryggorna på väg till sitt eget skepp med stort följe och med sitt märke buret framför sig. När han kom där Orm låg stannade han och lät sitt följe vänta, gick ensam ombord hos honom för att säga några ord.
Denna heder vill jag visa dig, sa han, så att vår vänskap ska märkas, så att ingen ska tro att det är något ont mellan oss för att jag ännu inte bestått det med min dotter Ylva. Hon sitter nu instängd hos kvinnorna och väsnas med dem. Till sådan som hon är skulle hon lätt kunna få för sig att komma rännande hit till ditt skepp så snart jag vänt ryggen och lockade att ta henne med. Och det skulle vara illa både för henne och för dig. Nu skiljs vi på en tid och jag har nu ingen skänk åt dig för att löna dig för klockan, men det turar sig väl bättre till hösten. Det var en vacker vårmorgon med klar himmel och mild vind och kung Harald var vid muntert lynne. Han såg noga på skeppet och la märke i dess utländska byggnad. Han var kunnig i allt och förstod sig på bordläggning och årklyk och lika bra som en skeppsbyggare och såg flera ting som han fann värda att omnämna. Under detta kom Toke ombord, böjd under en stor kista. Han blev förvånad vid att se kung Harald och satte ner kistan på däcket och hälsade på honom. Det var mycket du kommer med, sa kungen. Vad har du där? Det är lite smått som jag bytt mig till åt kärringen där hemma, mor min, ifall hon ännu är i livet, sa Toke. Det kan vara rätt att ha något med hem åt henne när man varit borta så länge som jag. Kung Harald nickade och tyckte att det var en god sak när unga män hade omtanke och vänlighet för sina föräldrar. För egen del, sa han, hade han aldrig märkt mycket av den sorten. Och nu, sa han och satte sig på kistan, är jag törstig och vill ha en klunk öl innan vi skiljs. Det knakade i kistan för hans tyngd. Toke såg orolig ut och steg närmare, men kistan höll. Orm tappade öl ur ett ankar och räckte kungen som drack för god resa. Han strök fraggan ur skägget och sa att det var ett märkligt ting att öl alltid smakade bäst i sjöss. Därför ville han ha kannan fylld en gång till. Det fick han och tömde den långsamt. Därpå nickade han avsked och gick i land bort till sitt stora kungsskepp. Där hans märke sattes upp som var av rött silke och med två korpar sömmade i svart med utbredda vingar. Orm såg på Toke. Varför är du så blek, sa han. Jag har mina bekymmer, jag som andra, sa Toke. Du själv ser inte mycket blomstrande ut. Jag vet vad jag far bort ifrån, sa Orm. Men ingen klokhet kan veta vad jag kommer tillbaka till eller om det blir när jag tänkt. Nu la alla skeppen ut i sjöss och styrde olika vägar. Kung Harald med sin flotta höll ned mellan öarna, men Orms skepp rodde uppåt längs kusten för att komma norr om Själland. Vinden var god för kungens skepp så att det snart var långt borta. Toke stod och såg efter dem tills seglen blivit små. Då sa han, drygt det var när danadrotten bukig satt på bräckligt kistlock. Knappt jag än kan tro att knytet oskatt tålt av blåtand tyngas. Han gick fram till kistan och öppnade den och lyfte fram sitt knyte som bestod av den moriska kvinnan. Hon var matt och eländig. Det hade varit trångt och kvavt i kistan och i den hade hon legat en god stund. När Toke ställde ner henne föll hon ihop av svaghet och låg flämtande och skakande och såg halvdöd ut tills han hjälpte henne upp igen. Hon började gråta och såg sig omkring. Du behöver inte vara rädd längre, sa Toke. Han är långt borta nu. Hon satt blek och storögd och stirrade på skeppet och männen utan att säga något. Och männen vid årorna såg också storögda ut och frågade varandra vad detta kunde betyda. Men den som satt blekast och stirrade störst var Orm, liksom om en stor olycka kommit över honom. Skepparen Åke stod fundersam och rev sig i skägget. Nämnde du ingenting om när vi gjorde upp vår handel, sa han till Orm, att en kvinna skulle komma med? Och det minsta jag nu begär är att du säger mig vem hon är och varför hon kommit ombord i en kista. Detta är ingenting som rör dig, svarade Orm mörkt. Sköt du skeppet och låt oss sköta vårt. Den som inte vill svara må ha farliga ting att dölja, sa Åke. Jag är främling i Gällinge och vet inte mycket om sakerna där. Men det kan vem som helst se att detta inte står rätt till och lätt kan bli mig till skada. Från vem är hon stulen? Orm satt på en reprulle med händerna knäppta kring knäna och med ryggen mot Åke.
Han svarade med jämn röst och utan att vända på huvudet. Nu ger jag dig två ting att välja på, sa han. Antingen håller du dig tyst eller också häver jag dig i havet med huvudet före. Välj som du vill och genast, du bjäbbar som en hundracka och stör mig. Åke vände sig bort, mumlade något och spottade över bord. Det märktes där han stod i styråran att han var mörk av grubbel och illa till mods. Men Orm satt som han suttit och såg rakt fram i sina tankar. Sedan Tokes kvinna hämtat sig från sin mattighet och fått något att stärka sig med blev hon genast eländig av sjösjuka och hängde jämrande över relingen utan att bry sig om vad tröstande ordet Tok hade att komma med. Till sist let han henne vara, urde fast henne med ett rep och kom och satte sig bredvid Orm. Nu är det värsta över, Orm, sa han. Men det är säkert att det vållar både ängslan och besvär att skaffa sig en kvinna på detta sätt. Det är inte många som skulle våga en sådan sak. Men det kan vara att min lycka är bättre än de flestas. Den är bättre än min. Det är jag det rätt i, svarade Orm. Det kan vara ovisst, sa Toke. Din lycka har alltid varit god. Och det är för mer att vinna en kungadotter än vad jag vunnit. Och du ska inte sörja över att du inte kunnat göra som jag med detta. Det hade varit allt för svårt när flickan höll så väl bevakad. Orm skrattade mellan sina tänder. Han satt tyst och befallde därpå Rapp att ha styråran istället för Åke, på det att dennes öron inte måtte växa för mycket. Jag hade trott, sa han därpå till Toke, att vänskapen mellan oss båda stod fast sedan vi hållit samman så länge. Men det är sant, som det gamla brukade säga, att länge ska en man prövas. Och i denna galenskap som du nu satt i verket har du handlat som jag inte funnits eller varit värd att tänka på. Ett ting finns hos dig som inte är hövdingalikt, sa Toke. Och det är din snarstuckenhet. Många skulle prisat mig för att jag stal kvinnan på egen hand utan att tynga någon annan med mitt besvär i den saken. Men du är sån att du tycker att vanvördnad visar sig för att du inte fått veta allt från början. Den vänskap kallar jag bäst som inte blir vrångsint för sånt. Orm stirrar på honom, vita vrede. Det är svårt att ha fördrag med sådan enfald som din, sa han. Vad bryr jag mig om hur du går tillväga med att stjäla din kvinna eller hur hemlig du hållit den saken? Men en sak bryr jag mig om, och det är att du nu gjort kung Harald till vår arge fiende och oss fredlösa i hans rike. Du har tagit dig din kvinna, och mig har du stängt ute från min. Det behövs ingen snarstuckenhet för att finna fel på sådan vänskap. Toke hade inte mycket att försvara sig med. Han fick erkänna att han inte tänkt på detta. Han försökte blidka Orm med att kung Harald var skröplig och inte kunde leva länge. Men detta var en klen tröst för Orm. Och ju längre det led, desto mer utestängd kände han sig från Ylva och desto starkare blev hans vrede. När det lagt i land för natten i en skyddad vik tändes två eldar. Vid den ena satt Orm och hans sällskap, vid den andra Åke och hans skeppsfolk. Ingen var talträngd vid Orms eld, men kring den andra hade Åke och hans män mycket att säga varandra. Det samtalade lågmält så att intet kunde höras till Orms eld. Sedan det ätit somnade kvinnan in vid elden med en kappa över sig. Orm och Toke satt tysta ett stycke från varandra medan skymningen föll. Havet grånade för en kall vind och stormmoln stack upp i väster. Orm suckade flera gånger och tog hårt i sitt skägg. Toke petade tänderna. Båda var fulla av vrede. Det vore väl att få slut på detta, sa Orm. Säg bara till hur du vill ha det, sa Toke. Rapp hade gått för att samla bränsle till elden. Han kom nu tillbaka och hörde deras ord. Han var en tystlåsten man som sällan lade sig i vad andra hade för händer. Men nu sa han. Det vore bra om ni båda väntade med att slåss. Det här blir annat att göra. Skeppsmännen är 14 och vi är 3. Och det är tillräcklig skillnad. Det frågade honom vad nyheterna kom med. De ämnar överfall oss för kvinnans skull, svarade Rapp. Därav väntades i mycket. Jag hörde när jag gick bland träden och samlade ved. Orm skrattade.
Det blir bättre och bättre med det du ställt till, sa han till Toke. Toke skakade på huvudet och såg bekymrad på den sovande kvinnan. Nu är det som det är med detta, sa han, och det som nu är nödigt är att finna på goda råd. Mig synes det bäst att vi genast far lös på dem där de sitter i ro och brygger ofärd mot oss. De är många, men det fattas mycket i att de är sådana män som vi. Det ser ut att bli hårt väder, sa Rapp. Och då har vi inte råd att döda många av dem. Vi behöver dem på skeppen om vi inte ska bli sittande här. Men det vore bäst att genast få gjort vad som ska göras. Det eljest blir det klent med vår nattro. Dessa är enfaldigt folk som fyn, sa Toke. Och när vi bara har fått åka några till dräpta blir nog de andra villiga att lyda oss. Men nu är det du, Orm, som ska säga vad som bör göras. Det kanske vore bäst att försöka komma över dem i sömnen. Slut på fjärde kassettens andra sida. Stanna bandet, lägg tillbaka kassetten i emballaget och fortsättning följer på kassett nummer 5. Åt dig, Rapp, när du gick ensam nyss. Men nu ska vi lära dem att det behövs att se upp när det har med oss att göra. Jag vill att ni båda kommer tyst efter mig när jag nått fram till dem och talar med dem och de har ögonen på mig. Och fort och skarpt må ni hugga om detta ska gå fel. Jag får gå självlös, men det står inte att hjälpa. Han tog i sin hand en stäva som de haft öl i till kvällsvarden och gick fram till Åkes eld för att fylla den ur ankaret som ställts i land där. Ett par av männen kring elden hade redan lagt sig att sova, men de flesta satt vakna och hade ögonen på Orm. När han fyllt stävan blåste han undan fraggan och tog sig en klunk. Det är dåligt virke i ditt ankare, sa han till Åke. Ditt öl smakar trä redan. Det öl som var gott nog och kung Harald kan vara gott nog åt det också, svarade Åke bresigt. Men det lovar jag dig att du ska slippa dricka mer av den sorten. Männen skrattade åt dessa ord. Men Orm räckte honom stävan utan att låtsas om något. Känn efter själv om jag inte har rätt, sa han. Åke tog emot stävan där han satt. När han fått den för munnen gav Orm dess botten en spark så att käftarna fläktes och hakan föll ner mot bröstet. Märker du träsmaken, sa Orm. Och i detsamma fick han fram sitt svärd och högg till en man som satt närmast och just for upp. Männen kring elden blev häpna vid detta och han knappt får fram sina vapen innan Toke och Rapp kom över dem bakifrån. Och därefter fick de inte mycket tid att visa vad det dugde till. Fyra blev dödade utom Åke. Två kom undan i skogen och de fem övriga drevs ut på skeppet och räddade sig att försvara sig där. Orm ropade till dem att de skulle kasta ifrån sig sina vapen, då skulle de bli skonade till livet. De stod tveksamma vid detta. Vi kan inte veta om du håller ord, sa de. Det må vara, sa han. Men ni kan ha det hoppet att jag inte är lika trolös som ni själva. De överlade sinsemellan och tyckte att detta inte gav dem stor säkerhet. De ville hellre, sa de, gå sin väg med sina vapen och lämna ormskeppet och allt annat. Då ger jag den säkerheten istället, sa Orm, att ni alla blir dräpta där ni står om ni inte genast lyder. Och det passar det kanske bättre. Därmed kom han upp på skeppet och gick emot dem utan att vänta på Toke och Rapp. Han var barhuvad av ett stenkast, vassögd av vrede och med blåtunga blodad i sin hand och gick emot dem som för att tukta hundar. Och nu lydde de honom och kastade sina vapen med onda ord om Åke. De var modlösa av att allt gått på annat sätt än denne sagt dem. Det var nu mörkningen och blåste friskt. Men Orm fann det rådligast att inte dröja på denna plats. Ty eljest, sa han, kommer nog snart ett halvt härad skällänningar tumlande över dem för att återta kung Haralds tillhörighet. Därför finge de nu fresta sin lycka på sjön i mörker och hårt väder och med få armar för den saks skull vars följder det säkert skulle få märka länge. De hade nu brått och fick ombord matkista och öltunna. Kvinnan grät tyst och hackade tänder inför sådan resa, men kom utan att klaga. Orm stod över fångarna med sitt svärd där det satt vid årorna, medan Toke och Rapp lyfte in ölet. Toke var fumlig och släpphänt, och Orm ropade åt dem att skynda.
Det blir halt för mig det jag tar och fingrarna slitna, sa Toke sorgset. Ty min hand är i tu. Orm hade aldrig hört honom så nedstämd. Han hade fått svärdshanden kluvid in vid långfingret så att fingrarna pekade åt skils två och två. Blod tryter mig inte, sa Toke. Men till rodd duger den handen dåligt ikväll. Och detta är illa. Det här behövs att ta i för att komma ut ur viken. Han sköljde handen i vattnet och vände sig till kvinnan. Du, stackare, har hjälpt mig att ställa till mycket redan, sa han. Fast det kan vara att din del är mindre än min. Låt mig nu se om du kan hjälpa mig med detta också. Kvinnan torkade sina tårar och kom fram till honom. Hon jämrade sig sakta och fick se hur stor skadan var. Men hon var händig att sköta den. Hon ville helst haft vin till tvättning och spindelväv att lägga på. Men i brist på sånt räddade hon sig med vatten och gräs och tuggat bröd. Därpå lindade hon hårt med remsor som hon rev ur sin särk. Till nytta kan också det onyttigaste bli, sa Orm. Och nu är vi vänsterhänta båda. Det förnams på hans röst att hans ilska mot Toke hade stillnat av. Det lade nu ut med 7 roddare och med Toke vid styråran. Och att komma ut ur viken och runt udden i le var den hårdaste möda Orm varit med om sedan han satt som roddarslav. Han hade ett spjut till reds för att märka den första bland fångarna som inte gjorde sin flit. Och när några slant i svackan framför en våg och dess ägare kastades på rygg kom denne därför snabbt upp igen och tog raskt tag på nytt. Kvinnan satt hopkurad vid Tokes fötter och höll sig för ögonen i elände och skräck. Toke stötte till henne med foten och befallde henne att ta öskaret och göra nytta. Men fast hon försökte lyda honom förmådde hon ingenting och skeppet var till hälften vattenfyllt när det till sist kom ut runt udden och fick seglet satt och kunde börja ösa. Nu drev det hela natten för stormen och Orm själv stod vid styråran. Allt han kunde göra var att hålla åt nordöst och hoppas att inte skeppet skulle vräkas mot land innan det blev ljust. Ingen tyckte att det fanns stort hopp att överleva sådant väder som var värre än det prövat på färden till Irland. Och Rapp sa, här har vi nu 5 fångar ombord, vapenlösa och helt i vår hand. Om vi får mer nytta av dem vid åren är ovisst. Men de kan bli oss till gagn för att stilla vedet om vi ger dem åt havsfolket. Toke sa att denna plan syntes honom god och riktig, men att man kanske kunde nöja sig med att kasta i 1 eller 2 först och se om det ville hjälpa. Men Orm sa att ingenting i den vägen var görligt med de 5 fångarna när han lovat om livet. Och om du, Toke, vill ge någon åt havsfolket, sa han, vet jag ingen annan råd än att det får bli din kvinna. Och det kunde vara väl för oss att bli av med en som vållat så mycket olycka. Men Toke sa att därav skulle ingenting bli så länge han var i livet och hade en hand kvar som dugde att lyfta svärdet. Det sades nu inte mer om detta. I dagningen kom ett stort regn och stod som en rök omkring dem och stormen började stillna. När det klarnat såg de Hallandskusten och nådde trötta in i en åmynning med skeppet vattenfyllt och seglet slitet. Dessa plankor har nu burit mig från Sankt Jakobs grav och hit, sa Orm. Och hem är det nu inte lång bit kvar. Men jag kommer hem utan halsbandet och utan klockan Jakob. Och stor vinning har jag inte haft att ge bort dem på vägen. Ett svärd och ett skepp har du hem från din resa, sa Toke. Och ett svärd och en kvinna har jag. Och så väl har det inte slutat för många av dem som rodde ut med krok. En stor konungs vrede har vi också med oss hem, sa Orm. Och sämre förvärv kan ingen ha med sig. Nu var resans vedermödor överståndna. De 5 fångarna satte de i land och lät dem löpa. Och sedan det därpå vilat sig och fått skepp och segel i stånd fick det vackert veder och seglade nedåt kusten för mild vind. Till och med kvinnan var nu vid gott mod och kunde hjälpa till med ett och annat så att Orm fann sig kunna stå ut med henne bättre än hittills. Det var i kvällningen de la till vid stenhällarna nedanför Tostes där Kroks skepp legat när de såg platsen sist och gick upp för stigen till gården. Orm gick främst. Ett stycke upp ledde stigen över en strid bäck. Där fanns en spång med 3 stockar. Orm sa, se upp för den till vänster, den är rutten och hal. Därpå stirrade han på stocken och sa, den var rutten långt innan jag for ut och var gång min far gick här sa han att detta skulle lagas med det fortaste.
och ännu är den inte lagad och inte heller har den fallit ner och ändå syns det mig att jag varit länge borta. Då är kanske också den gamla i livet. Ett stycke längre fram låg ett storkbo i ett högt träd, stod en stork i boet. Orm stannade och visslade.